Nu går Trafikverket ut och varnar för svarthalka på vägarna. Det finns en risk för halka på flera håll i landet och enligt Trafikverket är det just svarthalkan som är farligast. Under onsdagen kommer temperaturen att sjunka på flera håll i Sverige och på många orter ska det bli kring 0 grader. Trafikverket skriver på sin sida att den så kallade svarthalkan syns inte och den kommer blixtsnabbt när fukt på vägbanan fryser till is. Broar, skuggiga skogspartier och vägar längs öppet vatten är särskilt utsatta på ställen. Svarthalkan uppstår ofta när temperaturen ligger strax över 0 grader. Och det klarar upp efter regn och dimma trots att temperaturmätaren visar på några plusgrader. Trafikverket uppmanar trafikanterna att sänka farten, ratta varligt och gasa och bromsa mjukt.